Vi ska rikta blickarna mot USA, Google, Meta, Apple. Jag noterar att Google lägger ner sin gaming-satsning. Nu skiljer vi på gaming och betting. Ibland säger man iGaming, men dataspel versus dobbel. Varför har inte det här funkat för Google? Nej, men det är ju den här då streamingtjänsten som de har haft Stadia där man ska streama spel som man spelar och tekniskt har allt låtit fantastiskt och så vidare och förutsättningarna har funnits. Men Google skriver själva, användarna har inte lockats av det. Då är det svårt. Facebook då? Man stöper om Meta ganska mycket. Anställningsstopp och lite begränsningar. Ja, Facebook är döende kanske. nej, men det är spännande att fundera på. Alltså, den typen av bolag som Petter och jag kikar på mycket lägger en hel del av sin marknadsföringsbudget på Facebook. Där är det spännande att fundera på. Får man den utväxling som man vill ha alla gånger numera? Har användarna försvunnit i TikTok till exempel? Så vad händer där? Det kanske du? Ja, det som är spännande med Facebook och iGaming, då, gambling, det är ju att de säger nej till spelreklam i en oreglerad miljö, men ja i en reglerad miljö oftast. Så att där är ju stora möjligheter för spelbranschen när det liksom öppnas upp. Men annars är det ju så att när det blir reglerat så kan man annonsera ja, och växa och där Google Ads alltså, ungefär samma policy. Va? Så att för spelbranschen är det mer uppsida med Facebook och Google än nedsida, även om de har utmanats av TikTok och så vidare. Framförallt i de yngre demografierna som inte är spel iGaming målgrupp. Men generellt kan man, det är en bransch som är lite så här unloved och misunderstood inom gamblingbranschen. Det är ju affiliation, mediebolagen. De har ju väldigt låga multiplar. Men ju tuffare det är för Facebook eller reglering eller tv-reklam och så vidare, ju bättre är det för affiliation. Så att jag tycker de är lite underskattade som tema. Kan vi tillägga att du är ordförande i ett sånt bolag? Jag är också ordförande för GIG som jag tycker är duktig också. Det finns många duktiga konkurrenter. Men det är en intressant sektor man tycker man ska titta på om man inte ser den här branschen. Jag vill dra i bromsen och spara den sektorn. Om vi stannar kvar i gaming så tänkte jag, du är också ordförande i G5. Ja. Vi har haft Vlad här för inte så länge sedan, bolagets vd, men kan du ge oss ditt korta take? Ja, alltså, där är också värderingen är intressant. Men skillnaden mellan gambling och gaming det är ju att det är mer titeldrivet där. Och där är ju, som Vlad har pratat om, vi har ett spel som är jättefint, som är licensierat, som har lite grann, ligger högt i sin S-kurva. Och vi har en ny generation spel som går väldigt bra, som är väldigt spännande, som är egna spel där pengarna trillar rätt ner på sista raden för oss. Så att återigen, jag tycker bolaget ligger väldigt bra. Vi gynnas ju av dollarkurser och sånt där. Största marknaden här i USA. Vi har väldigt många spännande spel i pipeline. Så att jag tycker jag inte är orolig för det bolaget. De är jätteduktiga. Vi har inga lån. Mycket bra. Stark balansräkning. Stark balansräkning och goda tider framför oss.